Ja. Vad var det jag sa, som sagt? Han köpte jag med Jerry Williams. Välkommen förresten. Mm, tack så mycket. Ja. Yeah. Du, jag hörde på ett radioprogram i morse i P3, Morgon med Mark. Det ringde en kille, jag tror han var 13 år. Och hans största idol var Jerry Williams. Oj. Men, alltså, har du någon förklaring till att du har den här enorma spännvidden från gamlingar ner till 10-åringar? Jag tror i så fall att det är väl mer musikstylen då. Det är sån här lättillgänglig musik som alla känner ju om det gungar. Det är väl det då. Men du, apropå style, du verkar ha bytt den, för det är elegant kavaj. Vad är det som har hänt? Var är skinnpajen? Nej, jag har skinnpaj också, fast det är... idag är det kavaj. Vad trivs du bäst i? Det går på ett ut, tror jag. Jag läste någonstans att det här om tidningspapper, att första gången du åkte motorcykel med farsan på någon 125 kubikare så stoppade de tidningspapper i kläderna. Morsan gjorde det, eller? Ja, det gör de som cyklar i Tour de France också när de är uppe i Alperna för att man inte ska bli kall om magen. Det är därför, det är inga skydd alltså. Det är ju vår nu, april. Ja. Och hojåkarna blir fler och fler i Sverige. Ja. Och många råkar illa ut. Vad har du för, har du något råd till alla nya hojåkare så att de inte råkar illa ut och hamnar i rullstol? Ja, jo, men man måste nog köra så att man måste tänka på att man inte syns hela tiden. Man måste tänka som om de andra aldrig ser en liksom. Så, det är nog det som gäller, tror jag. Bilister inte ser en i backspegeln, de ser en inte överhuvudtaget. Nej. Så man får köra dem också. Och så inte göra tomteblås som du gärna gör. Nej, jag gör inte så mycket tomteblås. Berätta vad det är bara så att folk förstår. Jo, det är om man lägger ner hojen så det skrapar i lite då slår det lite gnister där. Då blir det som tomteblås. Det är överkurs, kan vi säga. Lucy Wrote Me a Letter, så heter din senaste singel. Det är väl inte mycket att snacka om, upp på scen. Så vi lyssnar. Okej då. All right. Jerry Williams! She wrote me a letter, Lucy, she wrote me a letter. I look at the picture, oh, when she still was mine. Where are the dress she bought in Spain? Surrounded by memories, inside everything I find. Can't get her picture of my mind. Dated 2nd of May, sending me stormy weather to the guy who had begged her to stay. Lucy wrote me a letter, said she's gone far away. Somewhere love must be better now, and remind her. Travel together, never missed a chance. There wasn't an end how far we'd go. There's more to the story, I'm reading between the lines. Still can't get a picture of my mind. She's gone far away. Somewhere love must be better now. And
Be better now.